Då har vi lördag idag och tanken var, för att det är fint väder, vi har diskuterat det här lite grann, det här med lite manligt och kvinnligt, hur man tänker när det är fint väder. Hur tänker mannen, Hampus? Det är fint väder, vi kan hitta på något kul. Vi skulle kunna åka och fiska och grilla och göra det här eller det där, alltså någonting kul. Hur tänker kvinnan? Kvinnan, hon tänker, gud, fint väder, perfekt, vi kan gå ut och fixa, vi kan städa, vi kan greja, ja, lite grann sådär. Få saker gjorda när det ändå är fint väder. Ja. Och där hör ni ju att det krockar, liksom våra världar möts inte riktigt här. Nej, alltså det här är, alltså, du har ju hört fler som har det här problemet, det är att det inte bara är vi som tänker lite olika. Ja, jo. Jag vet inte om det är manligt eller kvinnligt. Nej, jag vet inte, men det råkade vara så att det var också en annan man, en pappa, som uttryckte precis samma känslor som jag. Där kvinnan i hushållet tyckte att vad bra, vi kan organisera och fixa och städa upp. Och han tyckte, vi kan väl göra något roligt. Ja, så att det verkar i alla fall, den här korta analysen på 2 familjer vara manligt och kvinnligt. Ja. Hur är det hos er? Vad tänker ni när det är fint väder? Ja, men det är inte så att jag inte tänker, alltså det är inte så att det är inte så att jag alltid tänker att vi ska fixa och grejer för att det är fint väder, utan utan det kan vara dåligt väder också, man kan fortfarande städa, tänker du? Ja, men nu var det så här, du vet, det är vår, vi borde fortsätta vårstädningen, den som gömmer sig snö kommer upp i tö-grejen. Ta bort sista snön på altanen, ta upp julgardiner, tänkte jag säga. Ja, de kan vi ju. Ta fram möblerna på altanen, städa upp lite grann, vad det jag tänkte. Det är ju lite tråkigt när det regnar. Då vill det är roligare att grilla och fiska när det regnar. Nej, men inget är roligt när det regnar. Nej. När ska vi grilla och fiska då? När var städat? Ja, men när är det klart? Det vet jag. Men det blir aldrig klart. Gud. Det har vi också diskuterat. Det kommer aldrig komma ett läge där man kan göra något roligt om man ska sätta städningen i första rummet. Du skiter i oss städningen. Precis! Bra! Ja, du så gnällde då. Gud, vad skitigt är i köket. Ja, det var det. Ja, i alla fall. Skitsamma. Så ni hör ju, det här, jag ska det. Det här är ju ett sånt här läge när man det kan bli gnissigt liksom, i ett förhållande i en familj. Det hör ni ju, och så är det ju ganska många. Och så gäller det bara att hitta någon slags väg att okej, vi städar först och sen så skiter kan vi grilla. Ja. Vi får se. Alltså, ja. Va? Okej. Vadå? Nej, nu hade ni inget mer att säga. Nej, nu var det slut. Men hur som helst, nu när vi ändå städar så städar vi riktigt då. Alltså, nu har vi faktiskt burit bort bordet. Ja. Torkar golvet totalt. Liksom, jag blötlagt det liksom. Det riktigt. Och just nu jag håller på att torka bordsben och allting för det var skitigt. Men man tänker inte på det här underredet, alltså det här på något vis. Alltså på den där pinnen i mitten där har ju folk fötterna. Ja. De är ju inte alltid helt rena när man efter en dag. Vid middagen är de inte så trevliga. Nej. Sen så Tura har en förmåga att liksom, du vet, tappa ut ett glas med mjölk eller saft eller någonting. Splash, och så splash det ut på benen. Ja. Men man torkar stolen och liksom kanske glömmer bort underredet på själva bordet. Så det är läge för det idag. Ja. Precis så. Ska jag städa så får jag göra det riktigt. Ja, men det vet jag att du kan. Ja, jag är duktig. Ja, speciellt när du är lite sur också. Ja, dessutom. Ja, nej, men och där har vi flyttat, vad fint du har ställt ett skärbräde där, Ture. Vilken inredningsdetalj. Ja, precis. Duktig det är. Men i alla fall, vi flyttar de här växthusgrejerna, kuvöserna stod ju här förut. Men om vi nu ska börja använda för att komma ut där till altanen så satte vi dem här istället. De måste ju som sagt planteras om ganska snart. Och här står ju fortfarande de här skåpen vi hade. Vi har inte kommit fram till vad vi ska ha. Uppe på där så ligger en list som ska kapas. Men vi måste fundera vad vi ska göra med de här skåpen. Om vi ska sätta upp dem någonstans eller om vi ska sälja dem. Eller om vi ska, vad vi ska göra. Ja. Typ så. Det är väl där vi ligger till nu. Att vi håller på och städar
För att sen kanske kunna gå ut. För det är faktiskt fint väder ute. Det skulle bli typ 10 grader idag. Och det är den första dagen här som det är så fint väder. Ja, vi har ju inte haft någon vårvärme än. Så att... Nej. Men kanske idag. Ja. Jag tänker mig att vi städar på lite grann. Äter kanske lite lunch och sen går ut. Och fortsätter städa. Men din surknul. Då får du leja någon som städar då. Ja, Linda, är du sugen? Gud. Jag lägger in dig. Nu kommer någon snart bli sur. Du vet om det, vem håller på så här. Men du och jag. Vad gör du då förresten? Vad ska du göra med vattnet? Ja, vi fortsätter att städa så får vi se när vi återkommer med det här om någon har surat ihop eller hur det blir. Så har vi ätit lunch och nu lämnar vi hemmet tänkte jag säga. Men nu går vi ut. Det är fint väder och vi behöver fixa lite grann ute. Jag tror vi ska ta fram utemöblerna och gå igenom cykelförrådet lite grann för att kolla där. Vi har, jag vet inte det här med cyklar, vi har nog några som inte används eller inte kommer användas. Det har varit himla bråk från vissa barn i den här familjen över att de inte har cyklar. Så att vi behöver kolla, vad har vi cyklar och vad behöver vi skaffa för cyklar. Tur att cyklar är gratis. Eller? Verkligen. Mm. Men alltså den är liksom inte med, det går inte att köpa den på Biltema för 1200 utan det måste ju vara som en coolingcykel för 12 000. Ja, annars så duger det inte. Nej, för då tjatar den bara. Ja. Jag har ingen cykel som funkar, det är hit och dit, det fram och tillbaka, så hit och dit, fram och tillbaka. Så är det runt varje dag så man blir helt knäpp. Fast det är egentligen inget fel, men det är inte den cykeln de vill. Nej, jag vill ju ha exakt. Alla andra har ju en cykel för 12 000. Ja, det är klart att de vet har. hur det funkar. Ja, det är klart de har. Det tror vi på också. Ja, jo, det går vi på. Så Alltså, då köper vi. för alla andra har ju en cykel för 12 000 och en epa och en skoter och en moppe och... Jo, alla familjer har ju allt där. Ja. Det är inte så att man plockar lite grann här och där. Nej, utan alla har ju allt. Alltså visst. Eller hur? Ja, säkert. så är det. Nu går vi ut. Cykelförrådet, ja. Eller vad vi nu ska kalla det här. Just det, vi behöver också slänga in ved. Den där vetraven håller på att ge upp. Den håller på att putta in sig själv. Den gör ju det. Så gör det sen Tura vaknar kanske. Han ska ha såren. Precis. Och då kan vi slänga in ved. För det är faktiskt tomt där nere. Eller tomt, men ganska tomt. Ja, det här nu då. Vad har vi för något här inne? Står en cyklar här? Vart är cyklarna? Har vi några cyklar? Vadå? Är de inte där eller vad? En... Vad är de annars då? Det är min fundering gång. Ja, jag vet inte. Det är en blå cykel. En blå cykel? Ja. Ja, men det är min gamla som Erik har fått. Ja, och så är det där är Moas. Moas cykel. Men det ska finnas 2 gröna cyklar. Vart är den då? Vänta nu. Var det Alexanders cykel som blev stulen? Ja, men precis. Kommer du ihåg det här? Kommer du ihåg det här? Ja. Vi har blivit av med en grön cykel förra året. Ja, precis. Ja. Helt glömt bort det. Ja. Så är det ju. En är nog borta. Men vart är den andra då? Ja. Också stulen. Ja, men allvarligt. Alltså, vart ska den annars vara? Och alltså, vi bör väl ha fler än 2 cyklar. Va? Ja, alltså min cykel står på andra sidan huset. Ja. Men... Alltså den enda som saknar cykel är Isabelle. För hon växte ur sin. Så Ja. sålde förra året. Ja. Ja, den sålde vi. Ja. Men Nils Ingebrigt Ture är på andra sidan, det vet jag. Ja, Nils Ingebrigt Ture och Moas står här. Men Alexander får Ture, varför Elliot? Har
Vet inte. Jag trodde... I garaget då? Ja, kanske får kolla där. Här var det rörigt, hörde ni. Men mitt i röran står Elliots cykel i alla fall. Bra. Ja. Jag kollade om jag hittade någon cykel och det gjorde jag. Och Elliots sparkcykel. Ja. Jag ska köpa glass. Vi hjälper dig. Bra. Det har vi hjälpa Bush. Ja. Det måste laga. Vad ska jag laga för något? Den är dålig. Den här skulle vi haft ute. Ja. Ture. Ja. En grön. En grön cykel står det här inne. Neråt. Nej, det tycker jag inte det ser ut som. Nej. I övrigt ser det väldigt fint ut. Skönt. Men det är ju det här vi ska göra loppis av, bara det torkar upp här ute. Ja. Är väl planen. Ja. Bush. Jag ser fråga den. Leksaker. Och jag får på dem. Jajamän. Ja. Varför nallar? Ja, men därför att det är en massa rat här ute. Kom nu, jag tittar inte på allt det här. Där finns det 3 krokar förresten som vi skulle kunna använda in istället för att köpa. Sitter i fönstret här ute. Och en plats. Ja, Ska vi precis. gå nu? Ja, vi behöver kanske inte vara inne i den här röran och röra till det ännu mer. Vi går. Men alltså då har vi Elliot har sin cykel här. Men sen är frågan... Han kommer säga att det inte är bra, att det inte funkar, det är något fel på den, kan man säga. Den här är min. Ja, det är klart han kommer säga. Men skulle du kunna låta sakerna vara så inte rider runt ännu mer? Tack. Moa har cykel. Som hon säger, för liten. Hur kan den vara för liten? Allting är alltid för litet. Alltså hur är det möjligt? Hon köpte den ju i fjol. 2 år sedan. Okej. Men alltså hur är det Det möjligt? funkar så. Det är Det är liksom... inget, alltså, det är inget att fundera på, det är bara så. Ja, det är så. Saker blir för små. Ganska Ja, hur fort blir det? Nej, inte Nilsposten. Ja. Som inte hade hämtat igår. Ja. Bra. Undrar vad det var för post. Ja, okej. Då är det ingen som har cykeln då. Perfekt. Jag har cykel. I alla fall. Du Jag har säkert Ja. om jag får hjälp att laga en punka, tror jag. är punka nu igen. Du har alltid punka. Nej, men det är samma punka. Men, ja, varför lagar du aldrig den där? Jag vet inte, jag lagar väl aldrig. Va? Nej, precis. Jag lagar inte punka. Nej. Jag vet inte. Jag använder väldigt sällan cykel. Antingen är det så långt så jag tar bilen. Eller så går jag. Mm. Men vi har cyklar och Erik har cykel och Nils, Signe, Birk, Ture På cykeln. har cykeln. Där är det bara Elliot, Alexander, Moa och Isabelle som är funderingen på cyklar då. Mm. Det är inte så många. Nej, men det var inte så många. Och så kan man tänka så att ja, men Isabelle skulle kunna ta Moas cykel. Men då är problemet att de är ungefär lika lång. Så att om den är för liten för Moa så är den för liten för Isabelle. Ja, men så ska vi ha i åtanke att Moa kan ju tycka saker Det som kan inte är hon. sanna. Ja, jo, så kan det vara. Man skulle behöva liksom se att hon sätter sig på den. Vi får se hur ser det ut egentligen. Och så kommer hon att börja grina och börja, du vet. Ja, vi vet hur det funkar. Ja, jag vill ha Därför kan det vara så att ny. Isabelle kan ha den. För att, Ja. för att den passar egentligen. Ja, jo, så kan det nog mycket väl vara. Att både den, alltså, den behöver inte vara för liten egentligen. Utan det kan vara en Säg till Moa att de får ta den gröna här då. då vill inte jag vara hemma den dagen. Känner jag. Nej. Ja. Nej, gud, jag vet inte hur vi ska göra med cyklar. Det här, jag hatar det här. Det Alltså, var också en nyhet. Kan ja. gå på max 40-50 000. Ja, men alltså. Max. Ja, inte mer än 50 i alla fall. Nej, Nej. det är... Budget 50 000 på nya cyklar. Eller hur? Alltså, vem har den budgeten? Jag känner så här. Alltså, Isabelle får ta Moas cykel. Sen får Moa ta min cykel. För jag använder inte den i alla fall. Ja, precis. Så kan man göra. Det är en sån här tantcykel. Det har ju barn nu. Ja, det har de ju. Så, Det ja, är och modernt. då vill inte jag vara hemma när du säger det till Moa. Nej, men jag ska bara linda in det och säga lite på ett fint sätt. Så att förstå att det här är ett uppbyte.
Ja, jo, men det måste man nog vara tydlig med att det här blir väldigt positivt för dig. Ja. Tänk Isabella så på den där lilla cykeln. Ja visst, ja vet precis. Får man göra någon sån. Ja, då skulle vi kunna lösa åt dem, men då har vi Elliot och Alexander som är problem då. Mm. Ja. Vi får höra med dem, tänker jag. Höra med dem? Åh herregud, då får du ta den. Då har vi budget 100 000. Ja, jag vet. Om de ska vara med. Ja, nej men gud, det här går ju inte. Jag vet inte hur vi ska göra det här. Nej, jag kände alltså cykel är det är ju en bra grej att ha. Ja, men det är väl en måste-grej egentligen. Ja, det ingår väl i liksom Men utbudet. det gör väl det. Bra, vart är Elliot? Så skulle kunna fråga Vi honom om kanske den här ska kolla cykeln. runt lite grann först vad det finns för alternativ på cyklar. Ja. Så vi har någonting att liksom visa fram. Ja, det här är de alternativ som finns i Vilket år. av de här vill ni ha? Mm. Nej, men vi kanske ska ge oss i kast med utemöblerna istället då. Erik håller på att skotta bort snö, tror jag. Så att om jag skyndar mig och bär dit grejerna så stressar han lite grann nu då. Så blir han glad. Ja, trädgården här, ja, den ser ju vacker ut så här års. Utemöblerna förvaras i växthuset. Så de ska bäras upp till altanen. Jordgubbsodlingarna här ser ut som de kanske inte lever för tillfället. Men de tar sig väl. Och i vanlig ordning är det ett glas som har gått sönder, ser jag. Alltid ett växthusglas som har kraschat under vintern här. Det är inte så störande. Hur det går det? Jag vet inte. Lite långsamt, men det går. Vad gör du då? Jag var ute och sopa gatan nu. Ja, men det är bra. Är det ditt jobb? Ja, jo, men kommunen har anlitat mig. Men, ja, du fick en PSA-kvast och allting. Ja, en ganska gammal och fin. Ja. Så de tyckte att det har varit mitt jobb. Det var ditt jobb att sopa gatan. Okej, bra. Ja. Bättre om drar ut och använder liksom. Alltså det är miljövänligt. Ja, den där Broadway eller vad den heter. Den där grejen som får sopa med. Jaha, ja, det kanske den heter. Jag blev inte hand ut i vår, utan då tog jag på med det då. Ja, Som inte hade något bättre för mig. Så att det, jag håller på med det. bra. Ja, just det. Jo, nej men ett litet projekt här med att vi skulle behöva grusa upp vår uppfart ju. Linda gjorde en akut lösning på ett hål. Alltså här grävdes det ju för fiber för några år sedan och det har liksom aldrig blivit bra sen. Det är ju värsta jord eller leran här. Nu syns det dåligt kanske för er, men det är liksom en sträng här som alltid är lerig och det liksom, nu hade det ju satt sig så att det var ju, det är gropar där. Ja. Så lösningen på det var, hej, jag går ut på gatan, sopar upp lite grus från den, fyller i. Ja, sanden som de ändå ska sopa upp, så menar det är inte så att vi stjäl någonting som inte vi kan ta. Nej, och det är det som är så, Ja. alltså, det kanske man inte tänker på, men den här sanden, det är inte så att de höjer upp den och använder nästa år igen. Nej, den återanvänds inte utan den kasseras nu för att den är ju förbrukad och innehåller massa äckligt. Ja, jag tänkte att då kan vi offra oss för det här äcklet. Ja, Ja, precis. Ja, nej, så du fyllde igen ett hål här i alla fall. Men så slipper vi hoppa det är bra. med bilen. Men vi skulle behöva en lite mer seriös lösning för Verkligen. vår uppfart. Alltså, den är inte kul. Nej. Det är lera bara. Det stora. Här skulle vi behöva liksom sopa hela Strömsund för att fylla igen den där. Ja, ja, faktiskt. Och där borta där bussen står, det är ju bara lera. Ja, vi skulle behöva ta hit en grävare som liksom slätade till, la duk och så får vi nytt. Ja, och Eller då här vill kanske ju... vi på med duk i och för sig. Nej, jag vet men inte, på men... kanterna här tänker jag man skulle haft på duk. Ja, För där går det neråt dessutom. Och Ja. parkeringen där borta. ja, det skulle vi behöva. Låter som tur är något problem. Vakna här nu, vet du. Ja, nej, men och när vi ska grusa upp, vi tänker oss något i stil med det som redan är innan. Alltså det, nu ska ni få se, det är ju ett ganska smått grus som vi skulle ha fått tag på. För att vi vill inte ha så där stort. Hur går det för Ture då? Ja, så kan det bli ibland. Då säger vi god morgon till Ture då. Hej Ture. Hej. Nu sover vi gott.
Var det skönt att sova? Okej, jag vill inte prata nu. Är det läge för en snuttis? Hej snuttis! Det tar jag så en stund till. Ja. Ja, skotern då? Den... Ja, den är ju så lätt att flytta på. Det är nästan omöjligt. Ja, den väger ju ett par 100 kilo sådär. Jag vet inte vad den väger, alltså i kilo, Men mycket. ja, det är ingenting man tar under armen och går iväg med det. Nej. Och den där snöslungan skulle vi ha. Ja. Den ska väl... Ska vi ställa den under altanen? Ja, det är väl tanken. Men det beror ju på hur det ser ut under altanen. Ja, det vet jag inte. Nej, det vet man inte. Men den ska väl dit för att den soptunnan står ju lite mitt på gården också. Den brukar ju stå där borta. Ja. Den... Och vet du vart själva hoppstöpsgrejen är? Den där skulle vi kunna lägga ut den också som vi köper själv. Ja. Studsmattan där. Oj, vad låg sadeln då? Du tror man höja sadeln, Signe? Eller? Eller? Eller går det bra? Eller det såg ut som bara som det hade knäna uppe i hakan, men det kanske var hakan som var långt ner. Tappa hakan. Det är som ramlar! Jag testar igen för att se, det kanske går bra. Måste ju höja sadeln. Man har ju knäna uppe i öronen. Ja. Cykeltur det. Jag vet inte. 3. Vad är den? Ja. Ja, gör det. Hur hårda? Gå ner det. Vad var ju den? Ta den där. Du ser lite grann ut som en bonde här. Jag känner mig som det. Om jag ska vara ärlig. Ja, känns det bra? Ja, jo men alltså jag brukar ju jämföra mig med Linda Lindorff. För hon, du vet när man har... Ja. Och nu tänker jag... Och jag då, vad gör då? Jag vet inte vem du skulle vara. Lennart. Ja, Lennart kanske. Det finns en bonde som heter Lennart kanske det gör. Ja, nej men jag känner mig ju alltid som Linda Lindorff när jag har, om jag var och tränar till exempel och så har jag shorts på mig och så tar jag på mig powerstövlarna. Då har man liksom barbent och shorts och så höga stövlar. Tänk att hon kommer i finklädd. Ja men jag ser henne framför mig. Ja, det är ett finklädd från storstan. Så kommer man på landet så är det bara storstäderna så det är klart. Liksom. Ja men lite grann så då känner jag mig som henne liksom. Ja. Ja, då är jag lantbrukar Lennart. Ja. Ja, men vad trevligt. Ja, det ser du står här i din leråker. Ja.
Ja, Upp i knäna. vad ska du sätta eller så här för någonting då? Nej, men här tänkte jag dra upp ett pärlan. Ja, det syns, för fåren är ju som klar. Precis. Ja, ja men det är bra. Ja, jag tycker det ser bra ut så här för vårsådden nu liksom. Ja. Ja, men här låg man i, vet du. Ja. Ja, fantastiskt. Hörru du, nej jag vet inte, vad gör vi? Det känns som att vi har försökt att plocka ordning på lite grejer sådär. Vi har fått upp utemöbeln och de grejer som vi skulle. Ja. Sen är det lite grann som ligger så här på vänt för att vi inte kan göra det. Nej. För att det är lite för mycket snö och lite för blött. Ja. Jag börjar kratta men det blir som... Ja, men det går ju inte. Ja. Vad ska vi göra? Ja, men gå och gunga då. Nej, varför kommer jag göra det för? Vad är det för pessimist? Ja, Det kommer skita sig. tidigare så här. Vi kommer slåss bara. Ja, Slåss precis. inte då. När de satt i bilen. Ja, vi kommer bråka. Jag bara, men bara gör inte det då. Det är som när du vet om att de gör det här så bara skit i det. Ja, faktiskt. Ja, nej, men alltså det är svårt att göra så mycket mer ute. Det var det vi höll på att prata om. Men vi kan inte kratta och vi kan... Gå in. Nej, alltså, nej, vi behöver inte gå in. Men vad är det? Den blå cykeln till mig. En vit cykel. Du har en vit cykel. Den kan du ta. Den när ska du ha springcykeln så står den bakom knuten här borta. Men den är ju pytteliten. Ja, den är tur. Så den vet jag inte om det är någonting du ska ha. Ja, just det. Jag förstod nästan det. Men jag tycker den är lite liten till dig nu. Det låg liksom i mig knäna i marken. Här är det en pumpa. Ja. Jag tror inte den där djur, eller luft i djuren. Ha. Men du behöver en hjälp när du ska cykla. Men jag kommer inte ramma. Du kommer inte ramla. Det är de här, de som vet. Jag är så duktig på att köra bil. Jag sitter framåt vänster nummer 2 för att jag kör så bra i alla fall. Ja, jag kommer inte krocka. Vad spelar det för roll hur du kör? Du får Ja. ju andra trafik, du är inte själv. Nej. Jag kör så korta sträckor, för då kan det inte hända. Nej, det händer inte då på korta sträckor. Det var Det... samma resonemang där. Ja. Jag kommer inte ramla. Nej. Precis. Bra där. Ja, nej, men vi gör så. Alltså, vi har ju också fortfarande det här projektet att plantera om våra grönsaksplantor. Ja. Gurkorna och tomaterna och Så. så. Vi cyklar nu. Men, Och så kan vi äta mat. och så kan vi göra det ha sen. Det kan vi göra. Det blir en bra ordning på det hela. Mm. Det gör det. För då hinner vi med det också. Ja, då gör vi så. Då far det ut på en cykeltur och ser om jag får med några barn. Jag vet inte. Så är jag tillbaka från min cykeltur med Signe och Ture. Och ja. Jag cyklar och ställa. Men jag la de här sakerna där. Ja. Jag har cykeln nere. Har du cykeln i källaren? Varför det? Ja, Vad gör den där? inte kall. Okej. Ja, nej. Den blåser. Ja, man får ha den inne när det blåser. Det är du och Elliot. Ni är väldigt noga med era grejer. Nej, det är bra. Inte vi. Vi andra är inte så noga. Nej. Hörrni, och sola skin och det är fint väder ju. Va? Helt vindstilla. Och ja, alltså kolla. Vi måste kolla. Pappa, Ser ni? Kolla. Kolla så fint. Ja. Helt underbart. Här bor vi liksom. Det är fantastiskt. Ja, du får möblera om som du vill. Fritt fram. Och hörni, kolla den här utsikten då. Ja, kolla. Jag lagar mat då. Men alltså kan det bli bättre? Snygg-Erik lagar mat, va? Det här. Det kan inte bli mycket bättre än så. Ja, alltså nu, det här är min bästa tid på året. Erik står vid grillen och bara gör det här. Va? Ja, kolla. Mm. Ja, nej, jag kan stå och titta på det här hur länge som helst. Ja, titta. Ja. Ja, vi ska äta ute. Det är så himla skönt på den här sidan av huset i solen. Ja, så är det. Ja. Ja, det är snö kvar där, men det gör ingenting. Det är... Jag var med dig. Ja, skotta snö. Ja, visst gör det. Det blir bra det. Medan Erik står här och mixtrar på med grillen så tar jag och går in och
gör klart de andra sakerna då. Det är någon sallad och sånt där som ska vara till. Och bonden är med oss också, ja. Lennart, eller vad heter du, sa du? Lennart. Var det Lennart? Jag kom på den nya, vad den här videon ska heta. Jaha. Hampus känner sig som en tjej. Ja, just det. Ja. Det kommer jag dra bara för att jag... Känner sig som Linda Lindorff. Ja, precis. Ja, exakt. Och så kommer folk att tänka att nej, men nu ska han byta kön. Ja, just det. Jag tänkte på det här nu när du är ute och cyklar och Erik var och handla. Ja. Så, och jag tog och hängde tvätten som vanligt. Att det är ju perfekta liksom. Ja, men det är det ju, såklart. Ja. Bra där. Det känns som en tjej. Jag vet inte om man får liksom outa Linda Lindorff som namn. Det vet det får Hampus känner sig som Linda Lindorff. Nej, tjej är bättre. Ja, det är det faktiskt. Så för Va? Nej. Ja. Vill du duscha? Ja. Men vi ska äta nu. Jag tittar på mig. Ja, men du får väl torka med en servett. Hoppa i poolen. Va? Va? Ispoolen. Men hur är det du ska där igen? Vad tycker du att Moa är här? Oj, vad skuggigt då. Jag vill bada i poolen. Absolut, det är bara att gå och bada. Finne! Jaha, måste vi öppna den? Okej. Is där under. Birk, vill du bada där i? Ja. Okej. Ja, det ser ju lite kallt ut än, men ja. Du kan kika. Kan ju titta in och se om det går ens att bada. Vill du gå in och kolla? Men vi skulle behöva kanske starta värmen på den. Ja, Finne! Den är ju inte på än. Men om vi ska starta värmen här, då måste vi stänga av värmen i huset. Alla element. Då blir det kallt ner. Det gör inget. Nej, inte för dig. Jag gillar när det är kallt inne. Inte Linda. Ja, men Birk, det är ju inte riktigt möjligt idag. Det är fortfarande snö på plåten som vi måste ta av. Det är en halv meter snö kvar där. Ja, vi får nog vänta några dagar. Nej. Joho, Nej. joho. Nej. Men jag lovar att vi ska få bada i sommar. Moa är inte hemma. Nej, Moa är inte hemma. Moa är på Lerslättan. Ja, precis. Nej. Nej. Så hörrni, då ska vi ta och köra igång med det här att plantera om blommorna. Det var lite senare än vi hade tänkt. Så att nu måste vi jobba fortare än vi hade tänkt. Ja. Nej, men ja, klockan är alltså snart 6:15. Så att tiden går. Men det var så härligt att sitta ute och äta middag på altanen i solen. Så det tog som typ 2 timmar på middag då. Va? Nej, jag vet inte. Men börjar det på middag? Nej, men klockan måste vara 5. En timme. Och nu är den 6:15. Är det en timme? Ja. Okej. Det var ju 6 när du frågade sist. Okej, allt som allt med att plocka fram, äta, duka bort så tog det 1 timme och 45 minuter. Ja. Men nu kör vi plantera om blommor så det blir gjort. Och jag var nere i källaren nu och hämtade de här. Vi har ju alltså sparat alla såna här matburkar som Ture har. Alltså Tures mat. Jättebra att plantera i och så sen kan man liksom vi brukar ju sälja våra överblivna plantor och då behöver man inte känna någon liksom förlust i själva krukan utan det är så bara, men det här är gratis grejer så det är superbra och återbruk är ju fantastiskt bra. Så nu kör vi med det här och Alexander håller på att bygga upp en hylla till här borta av de här hyllis så att vi får se om han blir klar med det nu för nu kommer det att utökas och sen Linda tänkte jag att du pratade om att du inte ville ha dem i alla fönster så vi får se hur det blir, hur många plantor kommer det bli egentligen. Det kommer vara 3 hyllor och alla fönster i hela huset. Vi får se. Jag tycker det är så tråkigt bara. Ja, det är så fult. Men alltså, så. ja, det ser så rotigt ut Ja. och så blir det så skitigt. Sen ska vi välja våra fönster i så fall. Eller jag har inget bra fönster. Nej, liksom. verkligen Det inte. är nog out. Ja, det funkar inte. Vi får Utan se. Isabells rum funkade jättebra, vet jag. Isabella så, Signes nu då, funkar ju Ja, också. det funkar jättebra. Så att vi Det är kör. egentligen bara dem och tvättstugan. Ja, men vi kör på. Och har du något bättre för det eller kan du hjälpa till med det?
Ska Lennart hjälpa till? Ja, du som ändå är bonde. Precis, jag är fortfarande bonde. Ja, du har ju det. Så jag tänkte att det här måste ligga dig nära. Jag som brukar hålla koll på de här. Ja. Är det gurka det mesta nu? Ja, det är det. Och det är vanlig hederlig svensk gurka av fridlandssort tänkte jag säga. Men frilandsgurka. Fridlandsgurka skulle det kunna vara. Ja, så. Nu kör vi. Går det bra här? Vad är det som inte går bra? Nej, jag ska bara titta på. Vi får se. Jag har ju gjort den där. Ja. Det här brukar ju vara det ständiga problemet när det ska bytas däck. Att någonting sitter fast. Så. Ja. Den första däcket sen kom. Ja, det här. Jag sitter här. Ja, hörrni, Erik kämpar på med det där. Det är söndag, mitt i dagen och solen skiner. Idag, 18 april, så vågar Erik byta från vinterdäck till sommardäck. Enligt lag ska man ju ha bytt redan den 15 är det väl. Men om det inte är vinterväglag råder såklart. Och här rådde ju vinterväglag under veckan som var. När det kom snö i... Varför dag det kom snö? Var det tisdags? Kom ett par decimeter snö. Men nu lever vi på hoppet om att sommaren och våren i alla fall är här. Så att nu blir det sommardäck på. Bara Erik får lösa vinterdäcken här. Det är sommar. Ja, nu är det snart sommar. Det verkar inte helt lätt där med däck. Elliot ska hjälpa henne i alla fall, som det verkar. Och ja, får se om de får till det här idag. Det är ju, nu ska vi se hur många däck ska bytas. Har du koll på det på rak arm, Erik? 18 däck. 18 däck, 4, 4, 8. Släpvagnen är redan sommardäck. Ja, just det. Annars är det 20. Det är så lerigt också. Ja, det är lite kletigt och lerigt och trevligt här ute. Men ja, ni får väl kämpa på här. Jo, jag kom för att säga också att det är lunch nu. Ja, ifall någon var sugen på det. Ja, hörrni, jag tror att vi börjar avrunda här. Nu ska Erik ju få fixa det här. Vi byter däcken. Vi ska äta lunch först, tänker jag. Mixtra på lite grann här hemma och förbereda oss för nästa vecka. Ja, så är det. Söndagsrutinerna är ofta så. Städa ihop, tvätta, bada barn. Ja, ni vet allt som behöver göras inför en ny fräsch vecka. Så, hörrni, tusen tack för att ni kollar på den här vloggen. Och så kommer ni ihåg att tumma upp den. Prenumerera på kanalen och så ses vi snart igen.